fria är här. Det fria är här för att stanna. Det fria, det fria och befria. Ja, kära vänner. Det är fredag. Det är verkligen fredag. Sent i veckan. Tiden går. Det pågår en febril aktivitet bakom kulisserna. De lite lägre nivåerna inom de djupa staterna har börjat förstå att det här, det håller på att gå riktigt illa. Speciellt, mycket, mycket speciellt alltså. Det går inte så bra med det här med strömavbrotten och... Det går inte så bra med internet. Nej, det gör ju inte det. Det där jallarhornet, det spelar lite som det vill nu för tiden, verkar det som. Ja, det är ju speciellt. Det är ju speciellt. En fantastisk tid inom ramen för den största stingoperations baserade folkbildningsinsatsen under planetens historia hittills. Otroligt. Fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Vi skriver den 7 oktober 2022. Det är Red Oktober, så det räcker och blir över. Det kan ingen missa nu. Det tror jag inte. Då, kära vänner, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är väl lite fantastiskt. Och som alltid så ska ni ha det största av tack för det ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Verkligen stort tack. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är det här bygger på. Ni är den förändring vi vill se i vår omvärld. Så är det ju. Ja, och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten, precis som vanligt. Ja, idag så har vi en del att ta upp då som vanligt. Det är ju väldigt, väldigt mycket som händer så där alltså. Men det är ju ändå samma tema lite grann. Men det börjar bli lite klart nu för många att ja, det verkar vara lite strategisk planering bakom det här. Och det är mycket som sammanfaller i tiden på något konstigt vis och sett till historien, vad som har förevarit tidigare. Kan det möjligen ha varit så att det har varit planerat sedan väldigt, väldigt länge. Det har gått ut på att skapa en optik, en bild som människor klarar av att ta till sig och mäta utifrån sina egna referensramar. Men då måste ju de vara tillräckliga då, de här referensramarna. Då måste man så att säga ta så att säga målgruppen en liten bit på vägen hela tiden. Det går inte att ta så stora tuggar alltså, av elefanten. Det går bara i delar helt enkelt. Det är ju det. Och man får väl säga någonstans i såna här tider när då Norra länken är avstängd och det är strömavbrott på platser där i princip inte kan bli strömavbrott. Det är helt omöjligt alltså. Det är nästan inne i kraftverket alltså. Så där alltså. Ja, det är mycket som är märkligt alltså. Många hör av sig och undrar och konstaterar att det är nog så här. Ja, precis som vi har sagt. Ja, det verkar vara det faktiskt. Det är ju lite sådär trevligt på så vis. Det måste man ju säga. Och man får nog också tillstå att det här med uppslutningen på olika håll och fronter. Det kommer ju väldigt samfällt nu alltså. Det kommer beröringspunkter och kopplingar ganska högt upp då i samhället och det kommer så att säga ända ner i de kretsar där man absolut inte förväntar sig någon sån här stor och utpräglad förståelse för den här typen av frågeställningar som vi ägnar oss åt. Det är också väldigt signifikativt, det konvergerar alltså. Fantastiskt! Och
ja, vad ska vi säga? Saabs teknikchef, han är glad och stolt över att bidra till Ukraina. Och jag vet inte, det är klart att i det läget som han sitter så... Ja, då är det ju som det är helt enkelt. Han är ju då stolt att tjäna money money till häradshövdingen, det vill säga det militärindustriella komplexet alltså. Saabs teknikchef, han är glad alltså för det. Och att Saabs materiel används av Ukraina för att försvara sig mot den ryska invasionen gör företagets teknikchef Peter Bedouard både stolt och glad, säger han i en stor intervju i Ny Teknik. Ja, vad ska man säga egentligen? Han verkar ha lite grann sådär i bagaget helt enkelt som ligger honom moraliskt till last. Annars skulle han inte, det verkar inte vara någon bra grej att säga just nu, alltså med hänsyn taget till vad som komma skall. Eller också så spelar han med, för det kan vi inte nog poängtera det här. Det måste finnas människor som spelar dubbelt även inom den djupa staten, och annars kommer man liksom aldrig åt det här på något bra sätt. Nej, det gör man inte. Så det gäller även då i Ryssland, det gäller även i Kina, det gäller även i Turkiet. I det här, den djupa staten är på inget sätt helt eliminerad, men man kan säga att den är begränsad så tillvida i sin handlingsfrihet att den strategiska planläggningen är, om inte helt stillastående, så i det närmaste, därför faller lite av beslutsbördan neråt då i det här, och då blir det en väldig osäkerhet i de leden. För det är de inte alls vana vid. Nej, de är som de gamla sovjetiska soldaterna, helt handfallna utan ett befäl. Ja, lite grann faktiskt så. Som sagt, de får väl bygga kylskåp eller så, men ja, ni förstår. I alla fall, och ja, det är ju lite som det är faktiskt. Och förra veckan så krävde den ukrainske ledaren Zelensky en påskyndad process för landets anslutning till NATO. Han sa att man i princip var medlem då, och enligt då den amerikanska tidningen The Federalist. Och att tillåta Ukraina gå med i NATO, det är alltså hur dåligt som helst, tycker federalisterna där. Och man kan väl säga så här att ett medlemskap i NATO och den här femte artikeln, solidaritetsartikeln, den är ju lite tveksam ändå, alltså det är ungefär som i det svenska fallet, det är mycket tveksamt där också. Man raljerar över Turkiet alltså i den meningen. Och blir vi påslagna så förväntar vi oss att turkarna ska hjälpa oss då. Ja, det är väl så där kanske, men lite överdrivet kanske att förvänta sig det, tycker man. Men är det något på vis så att det präglar det svenska kynnet. Vi är ju lite bättre och finare, så det är klart att de andra kan ställa upp och offra sig för vår skull alltså på något vis. Våra liv är ju lite bättre, lite mer värda, och det ser man ju på grund av att det är vi som delar ut de här fina priserna i alla viktiga saker, eller alla viktiga ämnen. Man har liksom blivit lärd det på något vis, och man tror lite att det är så faktiskt. I verkligheten är det inte så. Nej, ett liv är ett liv alltså. Det finns inga 1,2 eller 0,9 liv alltså. Det gör inte det. Och det där är naturligtvis oerhört svårt då för många människor att ta till sig, att vi är liksom inte mera värt än en arab liksom. Nej, varför skulle vi? Kan man ju undra. Var får man den idén ifrån överhuvudtaget? Det är någon form av, jag vet inte, högfärd eller? Ja, det tyder ju inte på någon större nivå av själslig bildning i alla fall. Det här med självet och självransakan och självbild och självkänsla, kanske framför allt i den meningen då. Jag tror att det är någonting som många människor i det här läget, när självbildsrevisionen nu har halvvägs stigit in i Moder Sveas boning. Då är det nog fan dags att börja alltså. Faktiskt. Och vi får ju naturligtvis de här nyheterna serverade av en anledning. Det är för att det ska bli just så här. Det här är planerat.
under väldigt lång tid med väldigt stor noggrannhet och precision, skulle man kunna säga. Och ja, vi har ju sagt tidigare att vi kom ju ner ganska snabbt då. Ja, enkelt sagt då, till kriget mot terrorismen till exempel, och så kommer vi traska väl ner på 90-talet. Och frågan är om inte det här med bankerna där, om inte det har varit i säkert när det kommer på sig lite grann. Det skulle det kunna ha varit faktiskt. Mm. Vi återkommer till det också alltså. Ja, som sagt, det är ja, spel för öppen ridå nu helt enkelt. Och när alla måste kunna förstå men fortfarande inte gör det då, så kommer det i Aftonbladet då att Rysslands krav på Sverige i det här var konstigt, det här med Nord Stream alltså. Ryssland kräver för att vara med i utredningen av Nord Stream-läckorna, skriver Expressen. Ja, vilka tokingar, va? Alltså, var deras pryl där, eller i den där prylen som deras gas åker i alla fall. Ja. Och de ville vara med. Vem är det som har mipplat med det här egentligen? Ja. Det kan man ju undra kanske. Den ryska premiärministern Mikhail Mishustin skickade under gårdagen ett brev till statsminister Magdalena Andersson. Den 6 oktober inkom ett brev från den ryska premiärministern Mikhail Mishustin till statsminister Magdalena med begäran om att ryska myndigheter och företaget Gazprom skulle engageras i den svenska utredningen. Brevet bereds för närvarande inom regeringskansliet, skriver UD i en kommentar till tidningen. Ja, är inte det där konstigt alltså? Vad är det här egentligen? Det är någonting som är ruttet i Danmark, sa man ju, men jag vet inte om det är lite ruttet på andra håll också kanske. Det skulle ju kunna vara så. Nu är det ju så att den djupa staten finns ju inte. Den finns bara utomlands, överallt va? Precis. Och är då så att säga patologiskt beroende av telekominfrastruktur och kraftförsörjning för sin kontroll va? Men som tur är så finns det ett ärligt gäng alltså som håller i de där bitarna. För hela jordens väl och ve. Ja, om man säger som så, om man inte tog med det i den strategiska planeringen initialt i allt det här, ja, då gjorde man bort sig. Då sket man en lök stor som en pumpjävel, alltså, ja. Ja, det var stolgångstöjning en masse, alltså. Jaha, och det går ju så där i Ukraina då, och en ukrainsk överst dog visst i Cherson-regionen här, och det blev just känt. Och var, ja, en högre officer vid den ukrainska militära åklagarmyndighet som dödades häromdagen då, första oktober då. Och då likviderades justitieöversten Vitali Stadnik. Ja, men vem är det som gör de här grejerna egentligen? Det är ju det alltså. Ja, det är ju Vladimir Putin hela tiden, det vet vi, för det är så vi ser i tidningarna. Men rent hypotetiskt är det ju bra kanske att klarlägga det ordentligt då. Innan man börjar skräna om och slänga kärnvapen i skallen på varandra. Det kan ju vara en fördel alltså. Men det här med mediernas roll, jag vet inte. Spelar det någon roll egentligen vad någon säger när medierna håller på som de gör? Det gjorde ju inte det med... vad ska man säga, elektorsvalet i USA då till exempel. Det var ju så att han utropades till resident då innan det här var klart på något konstigt vis. Ja, vad märkligt det där. Verkar precis som att det är, får inte säga, planerat. Ja, faktiskt. Och sett till vad som har hänt då under tiden sedan dess då. Då ser det verkligen märkligt ut. Verkligen, verkligen märkligt ut ser det ut faktiskt. Jaha, och när man då i amerikanska medier då tror att det, alternativmedier då, tror att det kan finnas andra länder än Kina som har interfererat i det amerikanska presidentvalet 2020, då har det väl gått lite långt. Man konstaterar att den valinformationen har ju hamnat i Kina då, som vi sa
typ för 100 år sedan då. Men visar sig att den har ju faktiskt gjort det också. Jäkla konstigt alltså. Mm, det var ju konstigt. Man vet ju aldrig riktigt hur, vad det kan bero på. Men ändå alltså. Lite trevligt sådär. Och vilka det är det kan vara? Vad säger kineserna? De säger att det, den senaste tidens tråkighet och svårighet beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas handel. Kan de ha det? Kan de ha det i tanke kanske att det kan vara alltså, samma gamla vanliga gäng alltså, som dessutom råkar hand om kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen i Amerikas förenta stater till en inte alls obetydlig omfattning. Faktiskt så stor att den firman utgör ett nationellt säkerhetsintresse. Enligt dåvarande utrikesministern och för detta CIA-chefen Mike Pompeo. Han, den där med den där memorandum of understanding gällande clean internet. Mm, han kanske hade koll på det också. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Och det handlar ju också då till stora delar om det här med svenska rättssystemet. Vad är det för någonting egentligen? Det är ju nog helt otroligt konstigt alltså. Ja. Och den här krigsdelegationen och allt det där, ja, verkar ju så märkligt. Och, ja, vi kommer tillbaka till det också. Och hur är det med polisen egentligen i det här landet? Man, Donald Trump höll ett tal häromdagen, så har det ju blivit något fel på det här med polisen nu i USA. Måste, så att säga, de kan hålla ordning, men man måste ge dem de befogenheterna och de uppgifterna, ställa dem klart alltså. Det här gäller. Det här med att ha så svenska poliser som sitter och smygkikar i datorn på grannar och släktingar och sådär. Det verkar vara sådär. Alltså, hur har den kulturen ens kunnat växa fram? Det måste väl finnas någon form av säkerhetssystem för den här typen av frågor. Utarbetade system för att vidmakthålla rättssäkerheten. Är det för mycket? Vad tror det alltså? Man tänkte inte på det. Man har visserligen en lagstiftning, men man har inga möjligheter att kontrollera efterlevnaden av det här. Och i vårt fall då, eller i varje fall, så förefaller man inte ägnas åt den typen av kontroll i någon tillräcklig omfattning, eftersom det är uppenbart att problemen består alltså. Mm. Sådär. Eller man kanske bara gjorde liksom, ja, för den eventuella förekomstens möjlighet då, eller någon, jag vet inte. Men ja, ni förstår själva. Så, som sagt, det här med att sitta och slå på grannar och släktingar som polisanställd, det är lite sådär kanske, jag vet inte. Mm. Och ja, som sagt, Nobels fredspris då på tal om Rappakalja och informationshanteringen i det moderna kriget som beståndsdel alltså. Ja, Nobels fredspris tilldelas den vitryska människorättsaktivisten Ales Bialyatsky, den ryska människorättsorganisationen Memorial och den ukrainska människorättsorganisationen Center for Civil Liberties. Och det är ju fantastiskt. Vad bra. Nu var det ju på tapeten med både Greta och med Zelensky där, men Zelensky ser ju lite osnygg ut. Han står och skränar om att USA ska göra liksom, ja, förebyggande anfall mot Ryssland. Det hade blivit lite väl tokigt kanske. Men nu hann han ju säga det ändå, så ja, jag är inte säker på att det räddar Nobelpriset så alltså. Det tror inte jag faktiskt att det gör. Det där är en styggelse som aldrig haft något annat syfte än vad det faktiskt har haft. Och den saken är inte mycket att göra åt. Och det där är ingenting som behövs i något sammanhang faktiskt. Nej. Det verkar precis som att de här människorna som håller på med forskning och så här ska faktiskt drivas av andra motivationshygienfaktorer än egennytta och profithunger. Det blir inte bra för samhället annars. Det kan ni vara helt säkra på. Jaha, och General Electric har börjat säga upp personal vid sin vindkraftverk på land på grund av dåliga affärsresultat. Så det gick bra så länge man fick då staten och bidra till det här. Alltså, jag vet inte, känner man igen det här någonstans ifrån? Nu när elpriserna var 5 öre häromdagen. Mm.
Och det innebär att då... när man räknar på det här, är det billigt det där vindkraften eller? Att skapa? Mm. Över lång sikt betraktat. Är det det? Jag är inte så säker på det faktiskt. Eller att säga helt säker på att det inte är det. Mm. Ja, det är märkligt. Ja, ja. Vi får väl se hur det går med den saken. Det vet vi redan. Och som sagt, det viner i luften nu alltså. Det blåser snålt runt den djupa staten. Och resident Biden varnar för kärnvapenhot. Och i sitt residerande då anser herr underligt porslin att hotet om världens undergång till följd av kärnvapenkrig är det största som man sett då sedan det kalla kriget. Ja, och vem är det som har orsakat det här och vilka var det som tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral? Mm. Ja, ja, det där finns i NARA-arkivet. Det fanns i alla fall i NARA-arkivet innan det försvann. Men nu är det tillbaka och jag tror det finns kvar då faktiskt. Det är en, får man nog säga, en ganska central grej i det här. Och jag tror att någon fler kommer att upptäcka det alldeles snart också. Vi har inte stått inför risken för undergång sedan Kennedy och Kubakrisen 62, sa den amerikanske residenten i ett tal i New York. Ja, Biden sa att Rysslands president Vladimir Putin inte skojar när han hotar med att använda kärnvapen vid Rysslands storskaliga invasion av Ukraina där hans styrkor underpresterar, rapporterar AFP. Och vad ska man säga? Ja, det är klart att de önskar sig någon form av event, scare event. Men frågan är om det kommer bli så väldigt dramatiskt. Ja. Kanske går att åstadkomma på något annat sätt alltså. Så här i oktober, den röda oktoberen. Ja, oktoberrevolutionen där, 17:e där. Mm. Den där boken. The Hunt for Red October. Han, Mark Ramis, han som spelar av, eller spelas av Sean Connery där. Ja, just det. Mm, James Bond spelar ju han också förresten. Ja, just det. Mm. Ja, ja, han med politiska officeren där som heter Ivan Putin. Ja, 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 ja. Ja, och den där båten då, det var ju en sån här tyfonbåt alltså. Oj, ja, just det. Ja. Någon speciell framdrivning skulle smyga sig fram. Men skickar man, om man tillräckligt snabba vapen så ger ju det samma effekt så att säga. Ja, det där är lite speciellt alltså. Men det är klart att folk måste upp på tå mer än så här. Det här duger ju inte på det viset. Alltså, så länge folk inte aktiverar sig tillräckligt omfattning och utsträckning, ja, då är det som det är också det här. Det måste man ha klart för sig. Vad som också är som det är, så är det situationen inom Credit Suisse alltså. Och det är ju en schweizisk bank. Mm. Det är ett neutralt land sedan 1815 och Wienkongressen då, eller 1415 var den då. Mm. Och San Marino var också lite neutralt där, ja. Mm. Men Sverige är i krig med dem, enligt Lasse Wilks i alla fall. Ja, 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 ja. Det där är ju lite udda alltså. Och det finns ju lite sådär problem man pratar liksom om det här med bankernas bokförda tillgångar och sådär. De består ju alltså av räntebelastade skulder. De kan man säga så här, vad är egentligen värdet på de här räntebelastade skulderna som tillgångar betraktat? Och om det har uppstått en situation där summan likvida medel, alltså summan betalningsmedel, är en bråkdel av skuldmassan. Det går liksom inte att lösa det på något vis. Nej, och dessutom är det så att räntorna på de här pengarna eller betalningsmedlet eller den här monetära basen alltså, för själva existensen. Dessutom gör att den här finansiella belastningen växer av sig själv alltså. Man får låna till att betala räntorna alltså för att det här systemet inte ska kollapsa nu. Ja, så kan man prata om Gesara och Nesara bäst fan man vill alltså. Men det är lika förbannat så, även om man stoppade in en så att säga
sund bas i det här systemet så återstår fortfarande problemet med bankerna och deras enskilda kontroll på betalningsmedel. Vad ska man göra av det här nu då? Om de har de skuldfordringarna och det här är det absoluta kravet, ska man då stoppa in en sund bas? Hur lång tid tar det innan allting ligger hos bankerna igen då, om de tror? Det är ju väldigt svårt att räkna ut det här, alltså att det kanske inte är någon bra lösning. Den gör liksom att allt sånt här snack om enkla yvighetslösningar så att säga, allting är redan kirrat liksom. Ja, det är klart att man har planerat för vad som komma skall, men och det här kommer att få tas i delar, men man ska nog inte inteckna sig för hårt åt sådana vidlyftigheter som man faktiskt kan se direkt, att bankernas balansräkningar består av en skuldmassa. En räntebelastad skuldmassa. Punkt, slut. Mm. Och om det inte finns tillräckligt med likviditet överhuvudtaget för att hantera den här skuldmassan. Mm. Ja, då är det väl som det är kanske. Och dessutom då det extra underskott som har skapats av räntekomponentens närvaro. Ja, vid det här laget så växer ju det av sig själv i underskottet, så jag vet inte. Blir det här bra kanske? Jag tror inte det, va? Det tror inte jag faktiskt. Mm. Och som sagt, men vi får ju ta det här i delar helt enkelt. Men bokfört värde vid systemisk skuldmätnad. Jo, rösser det. Men det kanske inte är så lätt att hantera det liksom inom ramen för det allmännas psykosociala tillstånd just nu. Alltså. Vad är mina pengar? Ja, men då så. Ja, men då kör vi lite konkurrens här istället, får vi se hur du klarar det. Så där. Vi tar förresten, vi tar fria kriget som konkurrens, den ultimata konkurrensen. Får vi se hur var och en klarar sig själv istället. Ja, de som kan lyckas med konststycket och ja, organisera sig på något vis. Det här får man inte ska sitta och vakta ihjäl sig då. Då. Mm. Ja, de vinner ju över den ensliga typen i alla fall, så är det ju. Mm. Det verkar inte något bra alltså överhuvudtaget. Det verkar vara en trist människosyn på något vis som ligger till grund för det. Alltså. Ett visst självförakt alltså. Och det är fantastiskt då vilka vändningar som det tar sig allting nu. Alltså det är som det nästan är en slump. Tur alltså. Och tur, det är en omständighet som kommer till förberedelse. Hur lång tid bak ligger de här förberedelserna egentligen alltså? Och ja, vi har ju fått ett lite speciellt förhållande här i Sverige. Det dyker upp en finansdoldis som inte kanske är något större dåligt för mig i alla fall, men jag känner honom i verkligheten så där och har haft med honom rätt mycket att göra i ett par decennier. Så där. Och det är mycket en märklig individ det där alltså. Och det kan väl vara liksom så att det här har nog varit planerat rätt länge faktiskt. Mm. Sen är det svårt att säga vem som var medveten om vad vid vilket tillfälle. Det kan man inte säga någonting annat om än. Det är ju så alltså. Ja, det här med Lage Jonasson och ja, hans göranden låtar under sin yrkeskarriär. Det är ju speciellt får man säga. Det är ju mycket, mycket speciellt. Alltså, och det här med fjärde AP-fonden har hamnat i blåsväder. Och det har jag sagt för 10 miljoner år sedan. Jag har pratat om de här bolagsjuristerna och hon den där... Ja, Jessica och den där Gunilla kommer vad det lider alltså. Nu sitter jag fjärde AP-fonden i skiten här i alla fall, och till saken hör väl möjligen det att Lage är väl gammal bekant med de här AP-fondmänniskorna va? Sådär. Han har väl hållit på lite i den sväng, så han på något vis känner dem redan sedan tidigare alltså. Och ja, det ska man nog inte förbise i det här läget alltså. Det tror inte jag i alla fall. Nej. Faktiskt. Och sen var det ju det där som vi sa nyss, det här med 90-talet och den där finska riksbanken var lite dåligt skicket av, var de inte det? Jo, jag för mig det faktiskt. Mm. Det var ju tur de kunde ringa och fråga någon som visste hur man skulle fixa det där. Det var ju tur, han åkte ju faktiskt dit. Alltså, då så. Ja, till och med det. Ja, ja.
Ja, han är ju briljant på cigarrplanet som han själv uttrycker saken. Det får man nog ge honom faktiskt. Och ja, som sagt, det där med Riksbanken. Ja, det förstod jag nog vad det var på sekunden när jag såg det här, att det här dök upp. Det vill jag nog påstå. Mm. Och idag i Dagens Industri så skriver man så här att det låter kanske hårt, det här passar alltså. Men krascher som den i Urb It då är en del av en naturlig utveckling i en ekonomi. Alla träd växer inte till himlen, i synnerhet när temperaturen sjunker och höststormar drar in. Alltså, jaha, vilken prosa. Ja. Dagens Industri bevakar näringslivet och dess aktörer i såväl med som motgång då. Mm. Ja. Mm. Vi kommer alltid att söka svaren till framgång och fiaskon. Vi gör det för att våra läsare vill förstå och lära sig mer om näringslivet och dess mekanismer. Ja, man glömmer ändå den där lilla detaljen med vad pengar är istället för, och för gärna fram vad pengar gör. Va? Och sen struntar man lite i att vad pengar gör, det för ändras allt eftersom tiden går beroende på vad pengar är, och det är liksom ganska så ovillkorligt på en ändlig planet, kan man ju säga då, om man vill vara lite fin i kanten så här på fredagen och mysa till det lite helt enkelt. Jag tror att det är så lite grann faktiskt. Ja, och i den ena vågskålen, den handlar om framgång, brukar det sällan vara problem att få några svar. I den andra vågskålen, där den där motgången läggs, är det ibland knivigare journalistiskt, då det ofta är förknippat med någon form av misslyckande och alla mänskliga mekanismer som följer med det här då. Nyligen gick statliga pensionsgästen Fjärde AP-fonden in i Urb It, och i veckan kom beskedet att bolagets börskollaps efter att storägaren Lage Jonasson tvingas sälja sitt innehav i bolaget. Och där ska man väl säga så här att Lage är nog inte den sämst strategiskt sinnade människan på planeten. Det tror inte jag. Jag bara liksom så där, om jag skjuter från höften så har jag lättare att tro att det skulle kunna vara ibland till och med kanske det rakt omvända alltså. Och när det gäller såna här grejer och kanske framförallt när det är, ja, så att säga, temat aktiebolag inblandat, då är det faktiskt så att då verkar han ha på fötterna i alla fall. Jag känner till lite om det här alltså. Ja, kanske lite mer än vad folk tror faktiskt. Ja. Och det är ju speciellt alltså. Fjärde AP-fondens innehav i Urb It är förstås en i sammanhanget pytteliten investering för en gigant som förvaltar en stor del av pensionskapitalet och svenska folket. Men lika fullt är det en investering som gjorts med allmänhetens pensionspengar, och det kanske man ska komma ihåg här i den vidare texten. Men är det så att de här pengarna alltid har använts på ett sånt sätt som kan anses? Det har inte varit inblandat i någon pump and dump för de här AP-fonderna. De har aldrig hållit på med sånt. Nej. Jag vet inte. Eller så vet jag det. Helt enkelt. Det kan vara så också alltså. Ja, investeringarna har tappat blyga 98% sen noteringen av bolagets kassa kommer att vara förbrukad under fjärde kvartalet enligt bolagets sena uppgifter. I det läget har Fjärde AP-fonden alldeles nyligen skjutit till nya pensionspengar i en ny emission trots ett uppenbarligen mycket prekärt läge. I den situationen är Dagens Industris uppgift att söka svar och rätta ut frågetecken. Ja, i den situationen kan man tycka att det är Fjärde AP-fondens uppgift att visa transparens och redogöra för vad som har gått snett. Det skulle sannolikt ge en större förståelse för vad som gått snett än med den tystnad som nu råder. Oj. De är inte så snacksjuka alltså. Mm. Genom att berätta skulle AP-fonden kunna förklara att en mycket liten del av fondernas kapital är till för att ta risker som den i Urb It, och att i den typen av bolag inte alltid går som man har tänkt sig.
På torsdagen kom ett skriftligt och mycket svepande uttalande om att fonden inte förutsatt olyckliga händelser kring bolagets finansiering och beklagade sig själv då naturligtvis. Och i några intervjuer blir det dock inte på grund av mötestunga dagar, och det kan man ju livligt föreställa sig att det faktiskt är i det här. Men ja, vi kommer tillbaka till det här också. Kraschen i Örbit förändrar förstås inte nämnvärt hur framtidens pensioner kommer att se ut. Däremot kvarstår en rad frågetecken om hur investeringar i Örbits nya emission rimmar med myndighetens långsiktiga avkastningsmål och hur fonden hanterar pensionskapitalet. Ja, det är väl frågan det där, om de här alltid har använts på ett sådant omdömesgillt sätt som man kanske kunde förvänta sig att de skulle göra då. Och jag tror att hela den här soppan är nog, vad ska vi säga, en liten blyg fingervisning. Det är bara lillfingret bara så där som man visar vad det här ska landa i. Mm. Och jag sitter bara och vrålgissar och suttit i, och när jag sagt det här med AP-fonden och de här grejerna. Mm. Jag undrar hur mycket strategisk planering det låg bakom olika saker. För länge sedan alltså. Det kan ju ha varit så alltså. Och då är vi ändå, då är vi nere på 80-talet alltså. Mm. Mm. Ja, vi vet ju i alla fall, så mycket vet vi ju. Att det blev lite sura miner i Kina där med den här för detta ambassadören som kom tillbaka och blev försvarsminister och kom på den briljanta idén för kinesiska befolkningens väl att ge bort hela kontrollen över telekominfrastrukturen till Ericsson. Ja, det var ju bra. Mm. Och då kontrar då den kinesiska del som var lite mer för Kina och lite mindre för globalism, då kommer de att starta då ett bolag som snabbt blir infiltrerat av Ericsson och så vidare och såna här grejer då. Mm. Men man gjorde ändå det medvetna om att det skulle ske såklart alltså. Mm. Det är Huawei vi pratar om här nu. Mm. Det är ju det alltså. Hur länge har man möjligen kanske övervakat den verksamheten i Huawei? Medveten om att det skulle bli infiltrerat. Ungefär som man visste att det skulle valfuskas 2016. Och man lät det valfuskas för att dokumentera det. Kan det här vara någonting som är ett modus operandi man har haft under väldigt lång tid för att under koordinerade former gemensamt alltså motverka den djupa staten och dess existens? Skulle det kunna vara så? Att man faktiskt har kommit på att så borde man nog göra. Fan. Det ser ut lite så i alla fall. Lite. Ja, jag tror det. Mm. Jaha. Och varför investeras alls nya pengar i ett sånt här osäkert läge? Vad är det för rad av olyckliga händelser som inte förutsågs? Utan svar och förklaringar från fjärde AP-fonden framträder bilden av ett vårdslöst och nonchalant agerande med samhällets pensionspengar. Det är den känslan som nu överskuggar pensionsjätten i den här frågan. Och ja, en sak kan man ju vara liksom rätt säker på, att det inte är sådär jättelätt att tas med herr Jonasson i rättegången. Alltså det, då, och det vet ju naturligtvis de här människorna om alltså. Och ja, det kommer en massa tokigheter om lagstiftares mening och massa sånt här och förarbeten och sånt där. Mm. Men det verkar vara ett liksom svårt ämne på något vis alltså. Mm. Ja. Man verkar insatt på något vis också. Något så in i helvete rent ut sagt, va? Mm. Ja. Han kanske är insatt i flera sorts bolag. Han inblandade i Holmen en sväng också. Hans brorsa, när jag såg verkligen gått i morgon, så är han fortfarande. Ja, jag vet inte. Ja. Frun Katarina är i alla fall snäll. Så, ja, det är laget också. Han är jätte snäll. Alltså, så då. Inte alls det så jag menar. Och Handelsbanken har han ju haft lite att göra med också, va? Under sin karriär som bankdirektör faktiskt. Ja, och Handelsbankens fondförvaltare Christian Brunlid gick in med pengar i Örbit en vecka innan kurskollapsen. Alltså, man får nästan intryck av, men där kan man inte vara helt säker på, visste verkligen inte Christian Brunlid om någonting om det här? För det verkar väldigt konstigt att laga. Han är ju
Som han är, han säger att han inte sålt en enda aktie. Det där är tvångsförsålt. Punkt, slut. Så. Jaha, ja, då är det ju så liksom. Han kommer ju lägga skulden någon annanstans än på sig själv. Det tycker man ska kunna se redan nu om man säger som så. Alltså. Och någon har ju naturligtvis, krattar man ner sig för att hamna i en liten då, så att säga, rättstvist med honom. Det brukar vara det roligaste som många tycks ha företagits i livet i alla fall. Inte alls alltså. Nej, det verkar värdelöst alltså. Ja, som sagt, ja, han är besviken på att han inte fick veta att Lager Jonassons personliga balansräkning kunde trigga tvångsförsäljningar av stora mått. Alltså. Den enda som man var helt säker borde veta att det var herr Jonasson själv kanske. Och med all säkerhet så visste han faktiskt det också. Och ja, så då får man väl nästan säga att då verkar det här vara... inte slump i alla fall. Så, och sen vad det utmynnar i, det får vi se naturligtvis. Men vi kan vara helt säkra på att han är den människan som inte gör massa saker oöverlagt. Alltså. Han sitter inte och lallar. Det gör han inte. Händer någonting så sker det därför det ska hända. Punkt. Så var det. Jaha. Det var ingen som visste att så var fallet, säger han till DI då i alla fall. Den här Christian Brunlid. Ja, och Urbits vd säger att ingen hade velat sälja aktier. De verkar ju vara så himla eniga i det här alltså. Logistikbolaget Urbit då kollapsade med över 80% i tisdag sedan det blivit känt att storägaren Lager Jonasson genomför tvångsförsäljningar av aktier samtidigt som bolaget meddelade att rörelsekapitalet kommer att vara förbrukat det här kvartalet. Och man får väl säga så här, det här måste vara ett ganska billigt sätt att komma in på hela det här pensionssystemet, alltså vad de håller på med under evärdliga tider. Och är det någon som vet det här bättre än någon annan i det här landet förmodligen, då är det han som har kommit på de mesta sätten att, ja, så att säga, utan tillgång, i alla fall utan till känd tillgång till själva systemen då. I den meningen alltså, den ja, teknologiska delen, alltså då, hårdvaran för handeln då. Men det kan man också vara rätt så säker på att den, i någon mån så har det väl jobbats i den ändan också naturligtvis. Så det, ja, det här är ju mycket, mycket speciellt alltså. Och man meddelade alltså i tisdags att rörelsekapital kommer att förbruka det här kvartalet då. Och på torsdag framkom det alltså att Lager Jonasson tvingades att sälja 70% av sitt innehav i bolaget. Även vd:n Kevin Kviblad genomförde tvångsförsäljningar, vilket han berättade för Dagens Industri alltså. Turbulensen bröt ut bara en vecka efter att Urbit genomfört en ny emission på 23,3 miljoner kronor. Summan var dock långt ifrån de 70 miljoner kronor som bolaget siktar på att ta in. Enligt vd:n alltså. Det finns säkert någon corporate finance kille där inblandad i det här också tror jag. Ja, eller jag skulle nästan garantera att det gör faktiskt det, i de här sammanhangen. Och ja, det är nog samma gamla vanliga igen då alltså. Eller ja, tack och lov är det så. Christian Brunlid som förvaltar fonden Handelsbanken Microcap Sverige gick tillsammans med Fjärde AP-fonden och Skandiafonder in med pengar i Urbit i samband med emissionen. Teckningskursen låg på 2,75 kronor per aktie, långt ifrån de 0,25 kronor som samma aktier är värda efter kurskollapsen alltså. Ja, situationen som Lager har satt sig själv i, och jag trodde aldrig jag skulle sitta här och läsa om honom. Alltså, vi har gjort massa saker ihop sådär. Så att, men ja, nu är det ju så i alla fall, och det är naturligtvis en mening med det. Alltså. Och bolaget ja, är olycklig i en olycklig situation. Alltså. Och det var ingen som visste att så var fallet. Hade det inte varit det här tvångsförsäljningarna så hade inte kursen varit där den är, säger Christian Brunlid. Och man kan väl säga att han i och med det flaggar upp för att det kommer bli en rättsprocess i den här saken. Och hur känner du inför det här? Då ställer man frågan från DI. Vi har ingen aning om deras personliga balansräkningar, att de skulle trigga igång för tvångsförsäljningar i stora mått. Och vilket gör mig ganska besviken. Alltså, han tror på bolagsverksamhet och att han inte tvekar kring att gå in med nya pengar i samband med emissionen. Och vi visste att det skulle behövas mer pengar inom kort, och emissionen var ett sätt att köpa sig lite tid. Alltså, det här är någonting som
pågår bakom kulisserna till stora delar alltså. Och det här kommer att få jättestora konsekvenser för pensionssystemet och vad de har pysslat med i det här. Och det som jag har sagt då återkommande i massa, den fjärde AP-fonden till exempel, AP Fastigheter och det här. De har hållit på med vad vi kan kalla för rätt så moraliskt tvivelaktiga verksamheter till och från. Det kan man ju lugnt säga i alla fall. Det behöver man inte vara så där. Det här skiten med Fortum och energistölderna och ta dubbla betalningar och allt det här. Det var ju liksom, det är utbrett alltså. Mm. Det är ingen liksom lokal företeelse på AAA-lägen i Stockholm alltså. Nej, det är inte det alltså. Mm. Jag lovar att så kan man göra det där, då kan man göra det på Stortorget i Gävle också. Så det är helt säkert. Ja. Ja, det ser man. Och utan att för den skulle dra upp alla nätverken här nu på en gång, vad som sitter ihop med vad i de här sammanhangen. Men ja, Musk kan ha 3 veckor på sig att köpa Twitter. Västerländska publikationer ger ingen anledning att prata om en framtida affär på ett optimistiskt sätt. Alltså. Och det här är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Det är ju verkligen alltså konstigt. Hur, vad ska det bli av det här? Hur är det med den där bolånen? Jag tror jag har sagt det så många gånger så behöver inte kanske säga det igen då. Och ja, man får väl säga att det ser mörkt ut för ekonomin. Men frågan är hur det ser ut på sikt alltså. Den stora belastningen är ju alltså en icke-produktiv belastning som gynnar enskilda intressen på allt fler människors bekostnad. Mm. Frågan är om man låter det hållas då alltså. För vad då? För den breda massans skull. Samhället är stort. Mm. Ja, jag är inte så säker på att man kommer att göra det faktiskt. De flesta människor börjar förstå att det är så här nu. Och tycker att vi ska nog inte ha det mer. Ni kan dra åt helvete. Och för det första, nästa gång det ska vara röstning. Då måste vi nog ha namnteckningar på, jag tror det. Alltså, det måste vara spårbarhet, det är ju löjligt. Jag måste väl i efterhand kunna för fan säkerställa att min röst hamnade på den plats där jag önskade. Verkar inte det rimligt? Ja, men om inte samhället ens kan tillgodose det fundamentala behovet för valsäkerhet. Ja, men då är det väl så där kanske va? Men vad bra, vi kan ju vara hemliga istället så ingen behöver veta vad någon annan... det är det stora problemet med val alltså. Eller? Ja, för inte skulle väl den egennyttige eller det enskilda intresset få för sig liksom att ta kontroll över det där då för att gynna sig själv. Det skulle ju aldrig hända bara. Eller hur? Det vet man ju. Lätt alltså. Ja, det får man nog säga är speciellt alltså. Och Japan sanktionerar ryska tjänstemän via frysningar av tillgångar över anslutning av nya regioner alltså. Jaha, vad konstigt. Vad kan det vara för någonting då? Men hur kommer det här sig egentligen då? Liksom att Japan gör en sån här åtgärd. Va, liksom, den kan väl inte få några som helst effekter? Egentligen, vadå sanktioner mot ryska medborgare på det viset, vad fan spelar det för roll? De här, samma sak med de där oligarkerna där som amerikanerna. Mm. Ja, Putin han blir förtvivlad alltså. Och Bill Browder han åker vänstervarv och säger att de är liksom Putins lakejer, de betalar 20% till honom och allt de får in alltså. Mm. Jag menar, det man får vara lite svensk om man inte inser att nej, men så kanske inte är. Nej. Ligger Putin, eller Vladimir Putin ligger sömlös för att de här stackars oligarkerna. Mm. Ja. Ja. Det är ju, hur kan det få effekter då egentligen? Kan det få det någon, på något vis? Alltså? Hur kommer det sig i så fall? Mm. Kan det vara så att det är lite samma tema i den meningen? Det skulle kunna vara, va? Alltså, människor som faktiskt utger sig för att vara någonting, inte är det utan är någonting annat. Vem som är vad i det här, det lär visa sig. Men man kan vara helt säker på att
ungefär som inkallelseordrarna tycks ha en obehaglig förmåga att hamna hos de människor som bedriver subversiv verksamhet mot Kreml. Mm. Det här med spatialdata och geofencing. Mm. Och kan ha lyssnat länge som fan alltså på det här. Mm. Kan ha plockat ur ja, hur mycket som helst i princip. Jaha, och det här gäller alltså familjerna till Rysslands premiärminister Mikhail Mishustin, talmannen för det ryska parlamentets överkammare Valentina Matvienko, säkerhetsrådets vice ordförande Dmitrij Medvedev då, och försvarsminister Sergej Shoigu och andra på sanktionslistan. Det här gäller deras familjer alltså. Och i alla fall förr då så hävdar vi med viss emfas då att när det gäller Medvedev då så ja, han var vad vi kallade för då en atlantintegrationist då på den tiden. Mm. Vi gav inte två öre för dem där och lika så gav vi inte ett öre för Elvira Nabolina, centralbankschefen. Och hävdade också med samma emfas att det här den dagen hon är borta kan snacka och händer någonting. Mm. Men hon verkar ändå ha tagit sitt förnuft i fånga i den delen i det här. Mm. Vi hade nog en idé om att det skulle gå lite lättare och lite snabbare. Det hade vi nog inte riktigt så bra skick på den ryska administrationen som vi trodde då. Mm. Naivt också. Ungefär som att tro att alla skulle fatta det här på en gång med en liten story om Ivar Kryger. Men var lite värre än så, ja. Ja, ja. Och, ja. Det här är ju någonting som verkar konstigt. Alltså. Men Japan, är inte de liksom mer än djupa staten med avseende på sitt historiska arv? Ja, hur är det där egentligen? Det här verkar ju vara en jävla konstig åtgärd. Nu är det inte så att det nödvändigtvis behöver vara så att alla de här är inblandade på det sättet, alltså. Nej, det behöver det inte vara, för det är blandat såklart. Dummare är de ju inte, då kan man inte klaga på det ena eller andra. Som kan inte klaga på åtgärden som sådan alltså. De nya sanktionerna riktar sig även mot chefen för Ryssland, Tjetjenien, alltså Ramzan Kadyrov. Sputnik och RTs chefredaktör Margarita Simonjan och den pensionerade olympiska gymnasten Alina Kabaeva. Och Japan kommer att frysa tillgångarna för individer från östra regionerna i Ukraina såväl som från Ryssland som är direkt relaterade till anslutning av folkrepublikerna Donetsk, Luhansk och Kherson och Zaporizjzja. Och ja, regionerna, det är som det är. Och det här sa man idag då på en presskonferens. Det är lite konstigt alltså. Ett förbud mot export av 89 föremål och material relaterade till kemiska vapen till Ryssland trädde i kraft på fredagen. Ja. Hittills har Japan infört sanktioner mot 903 ryska individer, 280 företag och 11 banker. Ja, som sagt, är det då den djupa statens banker som går klara och alla bra banker? Hur är det där egentligen? Klarar de av att räkna ut där innan de gjorde den här strategiska planeringen för det här utvecklingsförloppet? De som motverkar den djupa staterna, så kan det vara så. Mm. Ja, Japan kommer ju inte så mycket längre än vad de är. De har rätt mycket skuld i balansräkningen på centralbanken. Mm. Den är liksom kraftigt insolvent skulle man kunna säga. Mm. Krugman, han fick Nobelpris, tack och lov. Alltså han som införde Abenomics. Mm. Var ju det, ja. Det var ju det. Ja, fantastiskt alltså. Helt enkelt. Det är dramatik så det räcker och det är allvarligt alltså. Och ja, man ger ju då naturligtvis ett sken då för att då istället att Japan och andra är då rena vasallstater i den djupa staten och så vidare. Och man har ju så att säga tvingat fram det här genom den djupa staten i respektive land när man gör de här grejerna. Vad ska de göra då? Ingenting. De kan ju inte göra, då får de göra såna här grejer istället. Mm. Ja, vad glada de ska bli i de egna leden när de upptäcker det då. Det blir stridsmoral på topp eller?
Eller kanske inte. Nej. Ungefär så, va? Ja. Och ja, massövervakningen är som sagt här då och staten driver på. Och hur ska man annars komma åt den djupa staten i det här? Det gäller att kapa massövervakningen givetvis. Det är ju vad det här handlar om. Mm. Och sen spelar det här på ett sätt som motverkar den djupa staten långsiktigt. Mm. Det är det modus operandi vi ser framför oss spela ut sig. Dag ut och dag in. I en allt mer intensiv och samtidigt växande omfattning. Och nu är det fredagsmysiga. Ja. Det är ju lite käckt helt enkelt. Och Sverige får bakläxa av en EU-rapport då när det gäller svensk e-förvaltning. Och vi måste prioritera digitaliseringen. Vad har vi prioriterat då i Sverige eftersom man säger sådär? Mm. Fast så annars sen, hur ska det gå för EU egentligen? Mm. Ja, hur ska det gå för Sverige? Mm, kan man fråga sig. Ja, mycket speciellt. Och ja, det är oktober. Och det är Hunt for Red October. Och jag tror det är 23:15 på TV4 ikväll, så tror jag den här filmen går då. tänka sig. Där ser man. Då finns det ju ett antal scener man kan titta på. Speciellt slutet är väl ganska bra då, va? När så att säga Sean Connery och den här Ryan då diskuterar anledningen till det här och vad som kan bli utfallet av det här och vad som var syftet med den där ubåten och så vidare. Och så kan man då dra parallellen till vad som sker nu då. Så kan man ju försöka tänka sig, verkar det vara likt det här lite grann eller inte alls? Nej. Och som sagt, man har nu alltså en jättestor ubåt i Ryssland, alltså världens största alltså, och den kan ha den här fantastiska torpeden Poseidon, det här domedagsvapnet eller kraken kanske, eller, jag vet inte hur vi ska formulera det, blir lite som det är, va, och Poseidon äger och sådär alltså. Mm. Ja, men sådär, det är lite speciellt alltså. Och den här Belgorod är alltså på driven, ingen vet vad det är. Det är extra hemligt också då. Mm. Ja. Som sagt, och som sagt, det är ju trevligt i alla fall att det kommer massa sådana här bilder och sånt. Och som sagt, det, ja, fantastiskt. Ikväll är det Jakten på Röd Oktober på TV4. Mm. Det är lite som det, va? Kan man tycka. Och ja, 75% av amerikanerna stöder Irans kärnvapensamtal. Man vill inte ha någon nukleär konflikt på halsen. Nej. Kanske man väger in det här nu då med vad Zelensky håller på med och vilka pengar det kostar den amerikanska befolkningen, så skattebetalaren. Mm. Kan det vara en metod och så att säga väcka opinion i de här sammanhangen? För själva kriget verkar ju vara lite konstigt det där. På hela taget, ja. Jag vet inte. Vi får väl se. Som sagt, flera ubåtsbilder på två stycken tyfonbåtar som tidigare var världens största ubåt. Det här är rätt så rejäla pjäser alltså. Mm. Och där hade man ju då i den här filmen Röd Oktober, då var det framdrivningssystemet som var det hemska då. Då. Man kunde inte lokalisera den på grund av att man kunde inte följa den. Så. Mm. Mm. Det där är ju lite udda, får man ju säga. Mm. Ja. Det är kanske en slump bara att det kommer bilder på sånt just idag alltså. Och ja, udda. Erdogan tycker att inget medlemskap så länge terrorister vandrar på Sveriges gator, precis som Mr. Walker i gamla Fantomen gjorde alltså. Ibland såg han på sig vanliga kläder och gick som en vanlig man då alltså. President Recep Tayyip Erdogan säger på torsdagen att Turkiet kommer att fortsätta neka Sverige NATO-medlemskap till dess att kravet på en hårdare svensk hållning mot terroristorganisationer uppfyllts alltså. Och
Och ja, det verkar precis som att han tycker att Finland är lite lättare i den delen. Alltså de håller inte på med samma, vad ska man säga, interaktioner geopolitiskt som Sverige håller på med det här. Men det verkar inte alls vara så alltså. Det är liksom någon form av inkubator för olika former av extremism alltså. Mm. De här svenska vidlyftigheterna i vartenda jävla land som finns. Alltså det verkar vara lite speciellt alltså. Ja. Det får man väl nästan säga att det är väl inte särskilt konstigt att han inte lämnar någon besked i den här frågan. Han får ju ingenting gjort. De gör inga utfästelser, så vadå? Ja, vad ska hända liksom? Tänkte man från svensk sida. Han skulle bara glömma allting och sen var det kompisar igen då. Och ja, vad ska vi säga? Man hade ju som sagt fredspris till Zelensky på tal i alla fall va? Och nu vart det ju faktiskt fredspris då tilldelat. Vad ska vi säga? Inte de mest uppenbara djupa staten apologeterna på planeten, men organisationer väl och så att säga kraftigt i anslutning till de här individerna i alla fall som är värst då. Det hade väl blivit för jävla dumt helt enkelt. Men ja, nu blev det som det blev i alla fall. Och världen borde notera Zelenskys uppmaning till förebyggande kärnvapenattack mot Ryssland alltså. Ja, man uppmanar alltså till sånt från Zelenskys sida. Jag vet inte om det är så bra, men jag är inte säker, jag vet ju inte. Sådär alltså. Faktiskt. Man kanske kan tycka när Zelensky säger då att NATO måste attackera Ryssland, så borde ju lite fler folk, eller något fler människor i alla fall, tycka att det var inte det där lite dumt sagt ändå. Det där blir väl tokigt. Nej, men ja, som sagt, nu är människan mer benägen än tidigare att tänka mer på sig själv i det här läget. Och därför måste de hissas upp lite mer på tå, helt enkelt. Och det här stacklet de har runt halsen, det blir vad det blir alltså. Och det här med de här organisationerna eller strukturerna som hela tiden ska ställas emot varandra för att skapa polaritet. För att man på så sätt ska då kunna underhålla den här insurgensen eller insurgenta verksamheten. Ja, eller insurgent då. Den här upprorsverksamheten, liksom dolda uppror på något vis. Alltså, det är på något vis fult och listigt gjort. Alltså, sådär. Ja, det finns ingen ärlighet, ingen öppen avsikt whatsoever i det här. Och det visar sig då att den här Kanye West då, rapparen där, han som var ihop med Kardashian där. Han har tänkt en massa saker helt enkelt. Och det här med hans tröja med White Lives Matter. Ja, det där blev ju inget bra alltså. Han då skrek, Expo skriker sig blå nu alltså. Verkar gå dåligt för Expo. Ja, jag vet inte. De är definitivt inte på den nivån där de får veta hur den strategiska planeringen ser ut. Nej. Det får de inte veta, faktiskt. Nej. Och det blir vad det blir också då. Och ja, det går väl så där för Expo kan vi säga. Och det kommer bara att bli värre. Det kan vi också säga. Och Ryssland säger att de är klara att skicka gas via Nord Stream 2. Alltså den pipan som fortfarande är hel alltså. I det här. Vi sa ju det någon gång för länge sedan, eller jag har sagt många gånger för länge sedan, att det kommer att sluta med att svenska befolkningen står på knä, bara knän och ber österut om att bli snällt behandlade. Ja, det verkar lite som att vi är nästan där nu alltså. Ja, det kan ju svida det här alltså. Det är liksom ingen snack då. Och ja, som sagt, den här stolgångsockupationen kan bli hur otrevlig som helst om det vill se illa alltså. Och
Leveranser är möjliga genom den oskadade rörledningen enligt Alexander Novak. Ryssland kan leverera gas till EU genom den pipe som av Nord Stream 2 då, som inte skadades under det senaste sabotaget. Nu vet inte jag riktigt hur han menar det med senaste sabotaget. Det har varit några före då alltså, eller annars är det väl bara sabotaget singulariskt kanske. Varför kom... Ja, som sagt, det här med språk är extremt jävla viktigt nu. Och jag är ju en riktig sån gnäll typ i de sammanhangen också. Mm. Sen håller jag gärna på och böjer och vrider och vänder på saker som... Ja, för att larva med dem liksom. Ja, men ändå. Det här är viktigt nu alltså. Och... Ja, den tidigare energiministern beskrev försöken att förstöra Nord Stream 1 och 2 som avsiktliga alltså. Och ja, tyvärr skadades en pipe då av Nord Stream 2 på grund av sabotaget och en undersökning krävs för att fatta ytterligare beslut om den här pipelinens öde. Mm. Ja, som sagt... Det kommer att bli mycket speciellt nu alltså. Och ja, som sagt, man har tidigare kallat det här en terroristattack alltså. Och, men de bakom det här har ännu inte identifierats. Och ja, Moskva har föreslagit att USA är skyldiga till det här. Ja, det kan man ju säga då. Men USA måste väl rimligtvis då, inom en inte allt för avlägsen framtid, klara ut då att det här handlar ju snarare om entiteter inom USA som spelar ett eget spel geopolitiskt som inte är hänförligt till den amerikanska befolkningen i annat än att det går ut på att utnyttja och manipulera den amerikanska befolkningen för enskilda nyttomaximeringsintressen skull alltså. Mm. Och det är ju inte omöjligt att man då från till exempel rysk sida skulle kunna säga att vi har haft en liknande upplevelse vid ett enstaka tillfälle i vår historia. Och ja, kanske rent då skulle det kunna gå så långt så att de kommunicerar så mycket som att de faktiskt klarar av att konstatera att det råkar vara samma jävla figurer hela resan. Möjligen. Jag vet inte, men det kan vara så. Det kan vara så. Mm. Eller också kan det ju inte vara så naturligtvis. Allting var i slump. Men i alla fall. Och ryssarna kommer ju naturligtvis att ge chansen till alla som vill ha den. Och ta den. Mm. Och ställa sig upp och göra det rätta. De vinner ingenting på jävlas. Och en annan sak som jag blev... Ja, så att säga, uppmärksammat på igår, det är ju det här att många människor tycker den här historien, eller så att säga, den hypotesen med att det här med ja, abolitionsbegrepp och krigsdelegationer och såna här grejer och det här spelet som man har gjort med SD och så vidare, Morgan Johansson och de här prylarna som håller på nu. Mm. Ja, fan vet alltså, vad är det här för någonting egentligen? Mm. Är det så att den djupa staten finns eller också, det är det gamla vanliga alltså. Är det så eller är det ju inte det alltså? Och för om det är så att den finns någonstans, då kan man ju tänka sig att den finns på kanske fler ställen man inte upptäckt det riktigt än bara. Det där är ju konstigt alltså, att det verkligen som sagt, jag vet inte om man ska ja ens ta människor på allvar som inte ser det där. Men i alla fall då, de blir oroliga i alla fall människor då. Man säger sen där, men vadå då, ja, amerikansk militärlagstiftning som jävla amerikaner jävla komma hit imperialistsvin och så. Nu är det väl så här kanske ändå att ja, fortfarande då handlar det väl om den djupa staten. Det handlar liksom inte om reguljär militär verksamhet utan det handlar ju om att de har utnyttjats mot sin ja, så att säga mot bättre, vi har inte vetat helt enkelt alltså. Vad det här har handlat om. Det är ju precis som svenska FN-förband och militära reguljära enheter. Alltså. Man har inte förstått på det viset. Därför har man agerat som man har gjort också i många fall.
Och sen är det klart att det finns ju naturligtvis även militärer som inte till någon liten omfattning saknar prestanda intellektuellt för att hantera den här typen av frågor. Alltså det så alltså. Mm. Men då kan man dra det här då för att man inte ska tro då liksom att det här kommer att bli något jävla någon koloni då till som Delaware till exempel. Men så där man får tänka sig så här faktiskt. De här konstitutionalisterna alltså. Varför skapades den amerikanska konstitutionen i grunden? För det är ju den som allting bygger på i det här. Den här stingoperationen, den bygger på den amerikanska konstitutionen och dess möjlighet att hålla streck för de prövningar som nu ställs på de här juridiska formuleringarna. Mm. Vad var lagstiftarens avsikt egentligen, mening i de här sammanhangen? Och där har de ju många människor som är så att säga skolade i den delen. Vi har väl kanske i de sammanhangen, åtminstone när det gäller aktiebolagslagen och de här prylarna, då har ju vi då företrädesvis några få experter på det sättet. Och en expert har just dykt upp då i Dagens Industri i ett sammanhang som, ja, det är jättekonstigt. Sådär alltså. Det kan man ju säga alltså. Ja. Bara en sån sak liksom att finska Riksbanken ringer när de har problem. Bara det är ju konstigt. Har inte de någon på BIS eller IMF eller något sånt som de kan ringa till? Mm. Det är ju konstigt. Eller så är det inte så konstigt. Mm. Det är väl inte det kanske. Ja, ja. Som sagt, det finns massa rövarhistorier om det där också. Den här Art Levit var här en gång i tiden, kan vi dra vid något tillfälle. Ja, ja, det kan man ju säga. Jaha, det moderna kriget består till 80% av informationshantering som ni vet. Så det här innebär ja, även fake news för att styra individers tankar. Opinionsbildning med andra ord. Har opinionen med det kan du göra vad du vill. Har den inte med det kan du inte göra ett sket noge. Noge då, alltså sket noge heter det väl då på... ja. Dålig svenska helt enkelt. Och ja, det här är ju, vad ska man säga, lite larvigt då. Och om man i tyska tidningen nu till exempel avfärdar falska ukrainska påståenden om rysk tortyr, alltså en låda med tänder som Kiev visade upp för att skylla Moskva för grymheter, alltså man drar ut tänderna som tortyr alltså då. Ja, det visade sig vara en del av en lokal tandläkares samlingar och sådär, men alltså... Ja, alltså när man har gjort 3-4 sådana där, då måste man tänka kanske så här, att istället, om man ska inte, om det ska bli så här, ja, även om det här är så lite tragiskt komiskt på det viset, så kanske man måste förstå liksom någonstans, men fan, de verkar ha planerat ändå, alltså nu ska vi ska akta oss göra det som vi första infallet tycker verkar så där himla bra. Men det är återigen, det här går ju ut på att begränsa handlingsfriheten och har ingen, inte ens tid till eftertanke alltså. De har blivit offer för omständigheter alltså och sina egna känslogrunder och värderingar sedan länge tillbaka. Och den här utvecklingsriktningen har varit ovillkorlig jättelänge tillbaka. Mm. Det är bara frågan om hur lång tid det ska ta innan man identifierar vad som är den gällande verkligheten och vad som måste ske och varför hela tiden nu. Det här är ju bara som det är nu. Hur många fler kommer att hittas i det ockuperade Ukraina och undrar man då. Och ja, det är ryska trupper som har begått alla grymheterna. Men enligt Bild tillhör alltså tänderna tydligen patienter hos en lokal tandläkare. Inte några ukrainska tortyroffer alltså. Det, ja, det här är ju lite speciellt. Varför gör man sånt där alltså? Mm. Och som sagt, de här konstitutionalisterna, de vill slå sig loss, vad det jag skulle säga. De vill ju alltså så att säga, slå sig loss från kolonialvälderna. De vill inte ha några nya. Och man skulle väl kunna säga så här att är det enda landet som de möjligtvis skulle kunna tänka sig ha, skulle jag vilja påstå, det är ett givet land för att hålla koll på det. Ja. Sådär. Att det inte händer igen, alltså det har ju hänt i några hundra år och hela världen tycks vara enig om att det var inte särskilt lyckat. Så alltså.
Och någon annan metod finns inte då. Så det blir liksom någon form av internationellt fögderi en tid. Det bara är så, det måste bli det. Vem som är initierande i den delen, det kan man ju möjligtvis låta vara. Men sannolikt är det väl så att vi måste ha hjälp helt enkelt, för det är yttre hotande omständigheter, det är ju hål liksom. Det är ju det. Det ser mest rimligt ut just nu helt enkelt. Ja. Och det är ju lite sådär, många tycker det är obehagligt. Men det blir bra alltså. Det måste bli bra på det sättet. Vi kan inte ha det som vi har haft det nu. Och ja, man får väl stödja Svenska Amerika-stiftelsen. Ja. Googla lite på det där så. Sådär. Jaha, och Taipei varnar Kina för att kränka luftrum och så här. Och det här med One China är ju vad det är då. Och ja, varför har inte Kina har inte rätt att försvara sitt territorium som de andra har gått med på att de ska försvara? Då ska det där slås loss alltså. Ja, konsekvensens namn är vad den är i de här sammanhanget. Det är ju inte ens löjeväckande faktiskt. Och det kommer att rulla där vi har sagt att det ska rulla. Och det finns liksom inte så mycket att diskutera om ens i det här. Och som sagt, den här Nord Stream-ledningen finns ju kvar så tillvida. Ja, det blir ju spännande. Sådär. Jaha, och det här med språket är ju då faktiskt ja, vår främsta metod att kommunicera på. Det är ju så. Ja, flera av språkets lyssnare är på då Sveriges Radio har fått intrycket av att vårt språks grammatik var mer komplex och eller avancerad för det korrekt alltså. Hur kommer det sig att analfabeta medeltidssvenskar hade ett behov av fler kasus än vi har idag? Alltså, när pikade den svenska grammatiken och var som mest komplex? Finns det några teorier om hur snabbt språkliga förändringar kan gå? Till exempel hur snabbt ett oregelbundet verb kan ändras och få regelbunden böjning? Om vi backar 700-800 år, hur sa man då i Sverige jag är och vi är, och vilka mekanismer låg bakom att pluralformerna för verb ibland försvann ur svenskan? Ja, det kan man fan fråga sig, vilka mekanismer kan det vara? Den som kontrollerar språkvården gör ju det med ett visst givet syfte, så är det ju i alla fall. Det är helt ovillkorligt. Och frågan är vilket syfte det är. Inte skulle väl de vara så moraliskt förtappade bland de enskilda vinstmaximeringsintressen att de inte satte samhällets väl och ve först, främst? Eller skulle någon jävel komma på det, tror jag? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Vilka exempel finns på historiska språkförändringar som har lett till högre språklig komplexitet? Ja, Velander där, skriv kort, skriv rak. Skriv enkelt, skriv riktig svenska, korta. Tänk kort, tänk rakt, tänk enkelt. Tänk riktigt svenskt. Men det är väl gulligt, är det inte det? Ja, det där är ju märkligt alltså. Och det här måste ju så att säga ta vid nu, det här, den delen av folkbildningen. Det handlar alltså om att formulera sig i en terminologi eller med en terminologi och med en prosa som faktiskt ger högre verkningsgrad i målet, om man använder artilleritermer då. Ja, sådär. Och ja, som sagt, i Erdogans sammanhanget då så säger han ju som sagt det här med Sanna Marin alltså. Och det där är lite komiskt alltså. Det är lite komiskt, måste jag säga alltså. Sanna Marin, hon vill ju bara ibland vara glad och ut och dansa och såna här grejer. Och ibland är hon ute och dansar lite hit och dit alltså. Och så att säga, man får ju nästan intrycket av att
den finska underrättelsetjänsten eller säkerhetstjänsten där var fan lite slarvig ändå alltså på något vis ibland. Sådär. Ja. Jag vet inte hur det kommer koka ihop det här på slutet, men ja. Hon var väl ute med någon gangster där någon för dag sedan. Var inte det? Ja, det för detta gangster i alla fall. Hon har avtjänat straff nu. Ja. Var det inte så? Jag var någonting med sol, va? Nej. Ja, det kan man ju säga. Jaha. Erdogan väntar på den nya statsministern, säger han. Och det som sagt är ju som det är med den saken. Och vi kan väl vänta till Godot kommer om så i fallet. Det lär inte hjälpa om vi säger som så alltså. Jaha. Och Kinas ägarskap av amerikanska landsbygden där. Alltså hur stora delar är det här? Eller varför försiggår den här typen av kampanjer om att det här så enormt hit och dit och så vidare. Det verkar ju mest ägnat att skapa motverkande krafter mot den typen av, eller hur? Det verkar konstigt. Ja. Det är märkligt alltså. Ja. Och det här med vad vi egentligen håller på med alltså här i landet och har hållit på med alltid alltså. Det är ju lite så där alltså. Ja. Och det här med att svenska nyheter då håller på som de gör. Och sen har vi den här 50 paragrafen då i Atlantpakten där alltså. Och så väntar vi oss att de ska komma till hjälp då. Ja, men ska då Turkiet då som ändå i någon utsträckning och omfattning måste kunna anses vara lite allierad med Ryssland i alla fall. Och inte minst då efter det här statskuppsförsöket då, som den djupa staten gjorde mot Erdogan. Han visste ju om det där också. Och gulenisterna och Fethullah Gulen, han sitter ju borta i Langley i princip alltså. Ja, det där är något märkligt alltså. Och att inte han kommer att få en roll i det här, det kan vi bara, han kommer att få en roll i det här och den kan nog vara rätt så att säga, men det ska komma i tid alltså. Nu är ju Kadyrov i farten här också, eller på väg uppåt i något sammanhang här, och vi har väl sagt då att den här religiösa kulissen måste ju så att säga, när islam sekulariseras då, när man tar bort den här jävla dårpippi-grejen från i början på 20-talet. Skapandet av Saudi där. Den sunnisektoriska extremismen. Alltså wahhabismen. Det kanske ska bli som det var innan. Den här historien med Sykes-Picot. Innan de här krigen. Kanske innan första världskriget också. Till rent utav. Alltså. Det var ju trots allt en järnväg som orsaken till det där. Var det inte så? Det var någon tullrättigheter som blev lite ifrågasatta där. Ja, just det, så var det. Nu när man säger det, precis. Ja. Jaha. Amerikanska ambassaden i Stockholm naturligtvis. Där firar man då att den tragiska döden firar man ju inte, men i alla fall det här med Sergej Magnitsky då, Bill Browder, och jag är fan inte riktigt säker på att det är faktiskt, det är roligt att se kommentarer att det är fan löjligt att ens är någon här i landet som inte har begripit vad det där är för någonting alltså. Det är lite skojigt och ja, som sagt, värre plundrare än Bill Browder vad det gäller den ryska befolkningens välstånd, det står inte uppringa i någon större omfattning, i alla fall inget jävla kompani, så kan vi säga i alla fall. Och vi har ju tjatat om det här med spel och såna här grejer och det här med att tvätta pengar och de skapade de här bolagen av den anledningen rent utav alltså,
Och det är ännu mer sådana här skandaler i schackvärlden. Och noga räknat så verkar det vara vartenda jävla småförbund som finns dessutom alltså. Ja. Polis säger upp sig. Polisen har blivit ett vuxendagis. Alltså den svenska polismyndigheten har blivit övertagen av vänsteraktivister som ersatt traditionella polisarbetet med en djungel av PK-styrdokument och mångfaldsplaner. Myndigheten fungerar helt enkelt inte längre, säger en polis som nyligen har sagt upp sig. Och det där är ju att göra det lite lätt för sig, tror du, att det är höger och vänster kulisser. Men så är det ju inte. Alltså den bästa oppositionen kontrollerar man själv. Redan där måste man ju förstå vad det här är för någonting. Det är två vingar på samma fågel. Punkt jävla slut alltså. Mm. Och det här röstar man sig inte ur, för då hade vi inte fått rösta om det hade liksom varit möjligt ens. Mm. Är det här skitsvårt eller? Och med en befolkning som inte ens begriper att man måste ha någon form av säkerhetssystem, alltså med någon spårbarhet för att se till att det inte blir fusk. Och där gäller alltså inte de här fagra löfterna från folkvalda i den meningen. Det går inte, alltså förtroende må vara bra, men kontroll är och förblir mycket bättre i den meningen. Om inte annat så blir det ju ett mått av osäkerhet hela tiden om man aldrig kan kontrollera någonting. Det måste man nästan förstå. Alltså det är mycket, mycket, mycket magstarkt att tro att det föddes bara fullkomliga människor in i en viss given folla. Mm. Precis. Det är ju lite sådär alltså. Och som sagt, polisen är vad det är. Alltså, och annat var det väl lite på Tore Wikströms tid, får man nog fan säga alltså. Det är ju bara så alltså. Det var vad man kunde betrakta i olika sammanhang som en mycket, mycket riktig polis. Alltså, han var ju för övrigt inblandad i allt möjligt jämt den där. Alltså. Så han var riktigt... Han hade en moral som gick utanpå organisationen, om man säger som så. Innanför den, där rådde den helt enkelt. Så. Det var ju bra faktiskt, tyckte jag i alla fall, att det var, så vitt jag förstod på den tiden, vad det här var för någonting. Och Zelenskis närmaste man, han anser då att pengarna är vad som avgör det här kriget. Alltså det är de här pengarna igen då. Mm. Han verkar ju bra faktiskt. Mm. Räntebelastade skulder, ja. Det är fantastiskt. Lindsey Graham hotar Elon Musk där. Och vad ska vi säga? Han vill ju ha den här nedtrappningen i Ukraina, och det här förslaget är jättebra tycker Ryssland, och Lindsey tycker ju inte det alltså. Mm. Och kommer tillbaka till det där igen alltså. Mm. Det måste finnas dubbla sådana här också alltså. Mm. Det är ju det. Ja, han var i värsta resan med John McCain och så vidare. Mm. Det var han. Men om nu snackar vi att den här planeringen av det här motverkandet och hållit på en stund. Storleksordningen bak till, jag håller på sen alltid såklart. Alltså, det måste jag säga först och sist också. Jag ska slå ett slag för den här Free People's Movement avsnittet 16 som just har kommit ut. Det måste ni bara se till att titta på och dela. Det kommer bli fantastiskt bra i det här läget. Och det är just därför det kommer nu faktiskt, även om ni inte tror att det finns några alls som tänker på de här sakerna, förutom ni själva, så finns det faktiskt det. Ja, ja. Och som sagt, Lindsey Graham, han gör exakt vad han gör. Och anledningarna till det kommer att visa sig. Mm. Så är det också. Och då ska man tänka på sådana saker som förhöret med Joseph Dunford. Till exempel, som var generalstabschef. Det var en sak. De här förhören av Brett Kavanaugh inför hans plats i högsta domstolen, den amerikanska alltså. Mm. Det här med krigstribunaler. Mm. För det var ju det där med att det här systemet har svårt att hantera. Lite grann som att det handlar om det svenska rättssystemet, och det handlar om polisen bland annat i det här.
Och de kan ju uppenbarligen inte, de tycker att det är vänsterflum, va? Det är klart att de tyckte det var bättre på Tores dagar sådär, och ser man en bild på Tore Wiklund och den här killen som står utanför, då förstår man liksom att det var inga dialogpoliser på det sättet, även om Tore för all del var väl så verserad, det måste man ju säga ändå alltså. Och jag hade stora förmånen att tillbringa 14 dagar med honom på träningsläger en gång faktiskt, i Stockholmspolisen 1984 tror jag det var. Sådär. Och jag var 19 år på den tiden och ja, sådär. Ja, det var tider det helt enkelt. Det var lite enklare på den tiden om man ser till tillvaron sådär kanske. Det här är något mer komplext alltså sådär. Och man får vara jävla glad och tacksam över att få vara med och göra det här tillsammans med er. Det är bara det. Det känns helt overkligt alltså faktiskt att få vara med här. Ja, och som sagt, ja, man finner då spår efter detonationer, påstår man nu från svenska myndigheters sida. Hur det är med den saken, det är någonting som vi okysst är bäst, men osvuret är bäst i vart fall alltså. Mm, jag tror att det är bättre i den här delen i alla fall. Faktiskt. Och ja, det här med nu säger man väl att amerikanska underrättelsetjänsten ligger bakom det här med Dugina då, Dugins dotter där, Daria Dugina. Ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Ja, samtidigt säger man då från Donald Trumps sida att det här är ju hopplöst alltså med FBI och CIA och de här, vad de håller på. Och även amerikanska justitiedepartementet företvallare har varit oerhört korrumperat. Här i Sverige behöver vi ju inte se det så alltså. Jag vill bara säga, det är korrumperat. Det finns nämligen knappt någonting annat värt att nämna ens. Dock så sätter vi fortfarande hoppet till vissa positioner i det här, att man så att säga från den sida som motverkar den djupa staten har gjort det under så lång tid, så även så att säga det svenska systemet har anstrykningar på centrala positioner, nycklar alltså i det här. Mm. Men att vi ska hantera det här på egen hand rakt igenom, sådär va, det är liksom kanske inte någon som tror att, om vi säger som så här att talmannen är lite krasslig sådär och vice talmannen får kliva i där istället, Julia Kronlid ska leda landet då eller? Jag vet inte. Ja, men i alla fall då har man det kortet du drar till. Har de inte fattat någonting innan de har kollat andra videos med och om Julia Kronlid, så lär ju, ja, det är ju som det är helt enkelt. Men vem vet, hon kanske spelar teater också. Ja, månlandningsbanden är borta som sagt, det vet ni ju, och den där frågan spelar ju egentligen inte jättestor roll i den meningen för situationen idag. Att de ljuger, har man inte förstått det, behöver månlandningen till stöd för den förståelsen, ja då är det ju ungefär som det här med platt jord alltså. Och om man inte klarar av att förstå monetärmekaniken utan att stödja sig på argumentet om att jorden är platt, då vet inte jag liksom om det är stor idé att fortsätta diskutera. Så då får man ta paus helt enkelt och gå och träna eller något sånt där. Jag vet inte. Det är lite så. Ja, udda kan vi säga sådär. Och vi får väl se som sagt. Ryssland vill ju gärna vara med och dyka lite och titta. Men det verkar inte så aktuellt på något vis alltså. Nej, precis. Alltså Det var väl så att USA avlyssnade svenska politiker via Danmark, va? Och fortfarande sitter väl den här chefen, underrättelsetjänstcheferna, sitter väl fortfarande inlåst någonstans på något konstigt vis eller sådär. Jag vet inte hur det där gick till riktigt. Det där är ju lite speciellt alltså. Och det kanske är så att svenska medier gör allt vad man kan för att svenskar i allmänhet ska tro att Putin är dum och dålig och ond och ja, sådär. Och, ja. Men ja, är vi lurade eller från start? Eller är vi inte det? Nej, det skulle vi, erkänner inte det va?
vi tror att det håller ändå. Det löser sig på något. Vi vet inte riktigt hur det ska gå till, men vi har chansar på det, va? Eller så gör vi inte det. Vi skiter kanske i det. Ja, det tror jag vi gör. Det verkar bättre. Ja, ja, fan alltså. Uff. Ja. Ja, som sagt, idén tar man ju ett annat grepp på det här och går ut med att ledarna börjar tappa respekt för Putin alltså. Och han får och går ut med hoven alltså för att få andra länder att sluta upp bakom den här Rysslands aggressiva utrikespolitik alltså. Ja, ja, det är för jävla tokigt alltså. Jag vet inte, helt enkelt. Och avbrottet i utlandskablarna alltså pressat ner svenska elpriser. Jag faktiskt tycker att det här borde vara lite dags nu, det här med den här påsen alltså, eller säcken då. Vi har producentledet här borta, jag vet inte hur många gånger jag har suttit så här. Här borta, och så har vi då konsumentledet där här, och så är det någon ledning där, så går den in i en säck här då. En säck som en oformlig grej sådär. Så kommer det ut då. Och sen åker det bort till konsumentledet här borta. Så. Ja, men okej. Okay. Vi vet inte exakt vad som händer inuti den här säcken. Vi vet bara att det händer någonting. För det som kommer ut här borta, alltså när man ska köra, det kostar så in i helvete mycket mer än vad det kostar att tillverka här borta. Det är extremt konstigt alltså. Mm. Det är lite som att det är trollkarlen från oss som sitter i den där säcken och gör någonting. Mm. Det där är ju mycket speciellt alltså. Produktionskostnaden ändras ju inte i de här sammanhangen. Nej. Och de här förklaringsmodellerna, de börjar ju låta lite grann som Münchhausen faktiskt. Inte så kanske lite heller. Det liksom börjar få ett extremt svavelluktande anslag. Alltså vitriolstinkande. Mm. Av Münchhausenism. Mm. Det där är konstigt alltså. Jag vet inte, men någon skulle ju säga något om det var fel såklart. Så det är väl det bara. Alltså. Sådär. Och ja... Och för ett par år sedan då, ungefär i samband med när man tog befälet över Ericsson öppet då från amerikanska justitiedepartementet, och det är delar av det som uppenbarligen inte är korrumperade, men det går ju inte att tala om vilka delar det är, för då blir det ett jävla, det är ju det samtidigt alltså, det måste ju tas i rätt ordning i förhållande till dels då det opinionsbildningsmässiga klimat man har lyckats skapa i samhället genom att bedriva informationshantering genom reflexiv kontroll, och dels genom det, och sen så måste man ju då så att säga ha kontroll rent praktiskt då på en massa saker i utvecklingsförloppen i det här. Mm. Så ungefär samtidigt då i början där på november då 19, då säger ju Donald Trump faktiskt uttryckligen så här att han har liksom en ovillkorlig uppgift då att göra upp med korruptionen då, så att säga. Och det innebär då även att man kan då begära hjälp från andra länder, och det görs hela tiden alltså, och det har inte något att göra med politik eller politiska kampanjer alltså mot någon eller så alltså. Det har att göra med korruptioner alltså, alltihopa. Där får man tänka lite på, tror jag. Det tror jag är en bra grej. Ja, fantastiskt på hela taget, det får jag säga. Och det är ju rätt spännande, tycker jag i alla fall, det här med Svenska Amerika-stiftelsen och här Jonassons förehavanden där, alltså när han börjar med det här och så vidare. Det tycker jag är lite latch, och det, för det är väl så, antar jag, att en ganska viktig kanal för den djupa staten att kommunicera i de här sammanhanget, det är just den här Svenska Amerika-stiftelsen då, eller har varit i alla fall i den meningen. Mm. Och så mycket kan man väl säga att i händelse av Jonasson på en rätt sida och beväpnad med underrättelsetjänster,
Ja, men då kan man säga, då är det struligt värre på sina håll. Då är det dålig stämning alltså. Så där, så kan vi säga, helt säkert. Det är ungefär så dåligt det går. Och Calcutta är som vanligt utan på allting. Det går liksom, demokratin är ångersatt ur spel, ja, det kan man jävla säga. Alltså det är ju inte så mycket faktiskt. Och ja. Och jag förvånades ju faktiskt, jag hade inte riktigt tänkt att det skulle gå så fort. Alltså. Det är klart att fjärde AP-fonden vet ju vad det innebär att Lager finns med i det här. Det vet ju de alltså. Mm. Man kan säga så här att oavsett vad som händer så är det helt säkert att Lager kan sänka den fjärde AP-fonden. Inte bara den AP-fonden. Just när det gäller det här som man tar upp då i Dagens Industri då, hur de egentligen hanterar de här pengarna. Och man kan säga så här, är det kanske rent av så att man har kört och medverkat i sådana här pump and dump system? Kan det vara så? Finansinspektionen har ju inte sagt något, men det vet jag inte om det spelar så stor roll. Eller kanske. Ja. Mm. Som sagt, IKEA är inblandat också, så det tar ju liksom fart uppåt rätt så dramatiskt det där, kan man säga sådär. Och ja, om då den här verifierade amerikansk valdata exporterats och lagrats i Kina, vad fan säger det för någonting då? Mm. Hur blir det med valet då i så fall? Ja, om det här dessutom är manipulerat. Hur blir det med allt som underlivsporslinet har gjort? Då har jag inte ens varit resident, då har jag varit inkräktare mer eller mindre. Det kanske inte är så bra. Jag vet inte. Det kanske är något på G alltså. Mm. Har HD något val? Om de bara så får klart för sig att valdatan har exporterats. Nu är det väl så då också då att Space Force har det här. Mm. Det är klart att man vill då från Donald Trumps sida att domstolarna ska liksom ta sitt förnuft till fånga och göra det de ska. Men det kan man ju inte veta på förhand att de kommer göra. Det måste man ju bevisa så i sådana fall. Och jag tror faktiskt, men jag har sagt då rätt många gånger att man föredrar det liksom där. Än att det går dit hän liksom, att det är gröna män då som ska vara. För det blir liksom oftast, det kan bli, om man ska säga, då är det ju extremt viktigt i så fall att man har krattat manegen för närvaron, om man är liksom hos befolkningen och är lite tacksam över att de där är här. Och till exempel skyddar oss mot ett, vad som upplevs vara ett närmast förestående ryskt angrepp då. Det kan man ju tänka sig, då skulle ju svenska befolkningen vara jättelugna alltså. Så de kommer inte bli så lugna om Pride Mike, då Biden med Y-front då alltså. Ja, om han ska stå för försvarsfiolerna, höll jag på att säga, rent befälsmässigt, det verkar opolitligt. Ja. Sådär, det verkar inte så bra. Ja, det ska vara lite som konstaplar då, som ja, Tore Wikström där och lite sånt. Och sån här ja, sansat folk liksom, som tål när det blåser lite. Ja. Tore var ju farten också på Norrmalmstorg förresten. Ja. Det var han. Ja, för de som inte visste det. Ja, men lite kul. Ja, som sagt, vad händer då med allt som underlivsporslinet har gjort? Det blir ju, så att säga, det bidde ingenting, va? Den där sagan, tror jag. Ja, det bidde en tum. Det bidde ingenting, nej. Precis, ja. Exakt, alltså. Och det har varit jordbävning i Säffle och Åmål och Bengtsfors. Och det är naturligtvis Vladimir Putin och Kreml som håller på med mystiska övningar för att, jag vet inte vad. Och ja, de här fuskskandalerna då, och man kan väl säga så, eller vi säger så här nu, att nu kan man säga att vi har varit ensamma på den här skitiga bollen så länge att det faktiskt inte möjligen kunde fortsätta på så vis. Nu måste folk fan upptäcka det här alltså. Så länge har vi tjatat om det där, va? Och den här fotbolls... Ja,
experten och professorn där och började snacka om Stockholmsbyråkrater och såna här grejer, då dog man ju då liksom, yes. Tänkte, nu är det lugnt liksom. Nej, det har ju gått några år sedan dess också. Och hur som helst, och fusket då där, det skakar dans, det är irländsk folkdans som man kan betta på, och det är fiske som har stoppat fullt med blyvikter i fiskarna då, och det är poker som sagt, och det är schack och så vidare och så vidare och så vidare, och ja, som sagt, och de här pengarna som finns på de här spelen, på de här grejerna, de är oändligt mycket större än vad liksom de där sporterna i sig omsätter och så. Det går inte liksom att jämföra på det viset. Det är därför det är liksom spel på division 5 lag i svenska gärdsgårdsserierna. Det är ju liksom helt otroligt. Ja, och den här spelskandalen vi läste om då, och den här sonen Tom då, med pappan som var en legendarisk sportjournalist alltså, som går nu på tv. Det där kommer nu också, samtidigt som det här kommer. Det här kommer upp nu, och de här grejerna som man hävdar att det här är i början på 90-talet, och var han Pelle Fosshaug där spelade Baltic, va? Och det var liksom läggmatcher, pratade han om memoarerna, precis som att det var som att gå och köpa en liten mjölk alltså. Ja, lite sådär faktiskt. Speciellt helt enkelt. Och som sagt, det började väl med det här, vad heter det, ytterligare krav på tvångsålder finansmannen hos kronofogden. Det där med att lagen befinner hos kronofogden. Alltså det är ju som, ja, det är klart. Frågan är väl då om de här pengarna har passerat in hos kronofogden då. Om kronofogden har varit med och grejat här nu. Det blir ju inte så bra, förmodligen inte. När man till och med har sagt att det hade inte behövts det här. Alltså. Det blev jätteförlust för hela samhället. Ja. Kanske det finns fler aspekter på det där med samhällets förlust i förhållande till den förlust som ska bäras av enskilda nyttomaximeringsintressen vid sådana här tillfällen, eller kanske andra tillfällen. Kan det vara så? Man kan säga så här att med ett par decenniers hyfsat nära kännedom om Lage Jonasson, så vill jag nog påstå att det är ingenting som jag förkastar i alla fall som möjlighet att det skulle kunna vara så. Faktiskt. Det är inte det. Faktiskt, det är det inte. På hela taget en bra människa. Så vitt det gick att bedöma vid den späda åldern naturligtvis. Nu är jag mycket, mycket smartare och elakare framförallt. Nej, det är jag faktiskt inte. Sådär. Men ändå. Och vad ska vi säga? Om det framkommit att sabotage kan jämställas med en krigshandling, eftersom man själv anför att det pågår ett energikrig, ja, då blir det lite tokigt det här. Och ja, som sagt, den här behovet av en amerikansk närvaro i landet ökar dramatiskt alltså. Och där har vi ju den här herr Wallmark alltså. Ni kommer ihåg det där kanske, vi hade mycket diskussioner med Wallmark då var vi vänner på Facebook fortfarande. Och sen blev jag ju av med den där profilen då. Jag har väl för mycket troll, eller så där, bottar på den antar jag och sådär. Sådär, och den stökar till flödena för. Och det måste man ju med trovärdighet. Och det var väl lika bra det kanske. Sådär, för bottarna är ju inte så mycket i verkligheten. Nej. Men Wallmark var rätt bra under rätt många år faktiskt sådär. Tills det liksom stramade åt på något konstigt vis alltså. Var var det där någonstans egentligen? Var inte det slutet 16-17 där någonstans kanske? Jag tror det var det. Jag tror det var det, ja. Ja, det var märkligt faktiskt. Hände något speciellt då någonstans? På jorden? Ja, där ser man. Och som sagt, det här med symmetrisk eller asymmetrisk respons då, det är ju vad det är nu alltså. Och ja, Sverige och Danmark får ta avgörande beslut om det här alltså.
och Sverige och Finland för NATO. Ja, kära ni. Det är ju så fantastiskt alltså. Och Magdalena, hon, som sagt, hon är ju trogen, men frågan är egentligen vad som är trohet i de här sammanhangen alltså. Och en annektion eller annektering innebär att område upptas i en stat och att staten menar sig äga området. Det är möjligt att ett område annekteras enligt internationell rätt utan att detta erkänns av andra stater som giltigt under folkrätten. Mm-hmm. Ja, vad ska vi säga? Vad är det här för någonting? Är det ett folkbildningsprojekt eller inte? Det måste ju bestämma sig här nu. Finns den djupa staten eller finns den inte? Det är inte svårare än så. Det hjälper inte att komma med yvigheter om kasarmaffia, religiösa sammansvärjningar i allmänhet eller då gällande religionen judendom i synnerhet, eller att jorden är platt, eller att frimurarna har årsmöte eller whatever i de här sammanhangen. Det här är liksom monetär mekanik, är vad det är. Det är bara så. Det är bara så. Det moderna kriget är vad det är. Det är bara så också. Mm. De här intressena bakom de här etablerade strukturerna i varje respektive land. Mm. Det är vad det är. Och det behövs kanske inte lägga så mycket mer tid för att förklara det mer. Utan det räcker ju med att det håller oss till och inte svävar ut i de här olika varianterna hittills. Det spelar alltså ingen roll om vi har varit månen eller inte. Det gör det inte. Kriget mot terrorismen är och förblir en möjlig, eller en möjlighet till ökad offentlig konsumtion alltså. Mm. Att öka den aggregerade efterfrågan i ekonomin. Det går inte att öka investeringsefterfrågan, det går inte att liksom öka den privata konsumtionen, det gör inte det. Och det går inte att förändra nettobalansen i handelsbyten alltså. Till mer fördelaktigt, det är en global företeelse, det går inte längre. Det blir liksom ingen stigande efterfrågan på något, någon enskild punkt eller några många punkter så. Det fungerar inte. Nej. Så man får liksom hålla sig till fundamenta i det här. Det blir oerhört svårt att så att säga nå fram till varandra kommunikationsmässigt om man inte har det klart för sig ens alltså. Det är ju liksom sådär alltså. Ja. Och Wallmark är ju som han är alltså. Det är bara så också. Och en raket lyfte från USA till ISS alltså, med en ryss ombord. Är inte det konstigt alltså? Det gällde osolidariskt mot de här sanktionslirarna alltså. Mm. Eller är det så att de samarbetar egentligen alltså? Och resten är liksom en, ja, ett folkbildningsprojekt helt enkelt. Mm. Jag vet inte, men det skulle kunna vara så i alla fall, jag är inte säker. Ja, och som sagt, tänk om online-spelandet var designat för penningtvätt från början, delade vi den 6 oktober 2020. Mm. Ja, vad konstigt. Det var ju konstigt faktiskt. Ja, det verkar lite som att det skulle kunna vara så då. Och det verkar ju precis som att den här korruptionen inom spelen faktiskt på väg upp nu här. Det är ju jättemärkligt. Det verkar ju vara precis på det där viset ju. Vad konstigt. Väldigt, väldigt märkligt alltså. Ja. Ja, ja. Det är ju som det är och nu är det helg alltså. Och ja, vi får väl se vad då priset på en kilowattimme blir. Och många tycker ju liksom att det måste upp i 10 000 spänn och så vidare. Så för det här kommer, de kommer aldrig liksom. Ja. Vad ska man säga alltså? Och som sagt, det är lätt hänt att fastna i små saker som gör att man tappar de övergripande perspektiven nu. Det gäller nu att hålla kopf och liksom. Mm. Nu gäller det att ha fågelperspektiv på allting alltså. The bird's eye of view då, eller så.
sådär. Så att ja, ja, ryssarna har sagt till att inte man ska ställa till en massa skit med ukrainska kärnkraftverk, för man anar väl att det ligger så att säga i farans riktning och det kanske inte är ännu riktigt moget för, ja, så att säga, riktig skräckporr i den delen när det gäller radioaktivitet och sådär. Det kanske var anstå lite grann, jag vet inte. Det pågår ju massa perspektiv parallellt här nu som ja, och ödmjuk inför inflation, säger man på Riksbanken. Jag vet inte om man ska skratta eller gråta åt det jävla eländet. Alltså. Jag har aldrig förstått fullt ut, eller aldrig fullt ut förstått. Alltså, Riksbankens mångåriga vice chef Martin Flodén medger i en intervju med Svenska Dagbladet Näringslivet. Han tycker det är svårare än någonsin att säga om vart inflationen är på. Det kan inte heta vart. Alltså. Det är nordvart, sydvart eller... så möjligen, alltså väderstrecksmässigt alltså. Varåt heter det väl så? Är den på väg i ett väderstreck, en riktning alltså? Nej, jag vet inte det där. Jag verkar, kanske är det söderut alltså till pandemonium för det här systemet skulle man kunna säga. Alltså, helvetes huvudstad alltså. Och han konstaterar då alltjämt att det är oklart vad som faktiskt driver på prisökningarna. Ja, det kan man ju säga, och om inflation inte är prisökningar, då kan man ju säga att då måste det ju bli lite oklart faktiskt. Det får man nästan säga, inte bara ligger i farans riktning, det ligger faktiskt i sakens egen natur till och med. Ja, och då kan man ju känna så här liksom, men förlåt, vänta nu, ska vi se här alltså. Han säger sig ödmjuk inför vilken giltighet teorier som Philipskurvan faktiskt har alltså. Och jag tror att många för 20 år sedan trodde att man förstod hur inflationen utvecklas. Men det har vi aldrig fullt ut förstått. Ja, visserligen sa Åsa Nisse så här va. Att det, han lät ungefär som jag låter då så där. Han sa någonting i stil med att den förmågan till abstrakt tänkande hos riksbanksdirektioner uppvisar ja men liksom saknar inga brister liksom så. Men ja, jaha, men är det dags nu då för Flodén då, tycker han själv då, att säga att han inte fattat ett skit på jobbet en enda dag. Han har inte ens fattat att han inte har fattat. Han har verkligen trott benhårt på det här. Han kan inte för sitt liv föreställa sig att inflation är ett inflöde av något sånt och prishöjningar är någonting helt annat, och att prishöjningar kan möjligen misstas för att vara, alltså, men det kan vara missfattat, det kan ju ändå aldrig bli så egentligen, och att han inte skulle begripa det på den här positionen. Menar han på allvar att vi ska tro att de chansar på att sätta dit en sån lirare och sätta hela systemet i risk? För att han får för sig en solig dag och säga så här, men fan, vi fattar fel här ju. Det är ju inte så här längre. Det har aldrig varit så förresten. Men fan, måste inte de som har gjort det här, måste inte de ha fattat det från början? Låt se här nu vilka det är som gjorde det här från början. Och se, finns det några kvar av det där fortfarande? Har det gått sämre eller bättre för dem än genomsnittet? Är de inblandade i annat? Kan det vara så att de har fingrarna i det moderna kriget på ett sätt som ingen part under mänsklighetens historia har haft i en sån omfattning globalt sett? Men kan det vara det? Men är det verkligen tillfälligheter? Men Martin Flodén, allvarligt talat alltså. Snälla rara. Alltså man får ju värk i bröstkörtlarna, man får moderkänslor alltså. Helvete, karljävel. Ryck upp det för fan. Det där duger ju inte, det är bara för jävla ömkligt alltså. Skämmes där med fan. Ja, ja, som sagt, någon säger byt jobb, ja precis alltså. Och som sagt, det här med att lagra data i Kina, det kommer ju bli så där alltså. Det finns inte så mycket att säga egentligen. Och
Ja, det här med vem står på vilken sida, det är ju som det är nu helt enkelt faktiskt. Och ja, vi får väl hoppas att det blir en lugn helg. Ja. Ja, det är väl ungefär så. Och Sveriges Turkietambassadör uppkallad det turkiska UD alltså. Och som sagt, det där trampar på. Och med det så vill jag nog påstå att vi har kommit igenom den här lilla fredagens lilla korum. Och ja, det är alltid fantastiskt med er. Det är det. Ni är fantastiska. Och vi har en massa krånglande grejer runt oss nu sådär, så att, men som sagt, ni ska ha det största av tack för det ni gör för det här. Absolut, ni är jordens bästa internetpublik, hur man än mäter nu alltså. Ni är fantastiska. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på konobra.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och som sagt, glöm inte att dela det senaste klippet på Free People's Movement. Det är fantastiskt. Och så önskar vi oss, eller oss, vi önskar oss, eller vi önskar varandra, kanske man snarare säger, en riktigt trevlig jul, nej, utan en trevlig helg. Och sen får vi se hur lång tid det tar innan vi hörs. Men senast måndag. Okej, trevlig helg. Det fria är här. Det fria är här för att stanna. Det fria, det fria och befria.